du laddar upp din fil är det viktigt att det är ett filformat som fungerar på Wikimedia Commons. De filformat som fungerar för bild är GIF, JPEG, PNG, SVG, TIFF eller XCF. När du sett att din fil är en av dessa filformat kan du ladda upp din fil. Tryck på ladda upp fil. Det första du ser är information om licensen, vilket innebär att du tillåter andra att använda, sprida, göra om, modifiera och bygga vidare. Skapa nya verk på ditt verk, så länge de anger att det är du som är upphovsman eller upphovskvinna. Om det här känns okej, kan du klicka dig vidare. Välj nu mediafil och donera. Du kan välja flera filer åt gången och ladda upp. När du är nöjd med de filer du laddat upp och fått ett godkänt tecken kan du trycka på fortsätt. Här måste du intyga att det är du som är skapare av detta verk. Texten om licensen kommer upp som du nu godkänner. Du kan läsa om vad licensen innebär innan du trycker på nästa. Du får nu välja en titel. Välj gärna en beskrivande titel så att andra också kan hitta den fantastiska bild du precis laddat upp. Lägg gärna till en beskrivning av din fil. Datumet för din fil läggs oftast till automatiskt. När du är klar med din titel och beskrivning, tryck på nästa. Härligt! Tack för din uppladdning. Du får nu en wiki-länk för att använda fotot på till exempel Wikipedia. Du får även en URL för att länka till bilden på andra ställen. Du kan nu trycka på din fil och nu kommer du in på filens wiki-sida. Tack så mycket för att du tog dig tid.